Yo humans. No you don't, you bitch. Öj, en ö. Jag tycker om spån, den var fin. Tack, men det är inte... Massa träd överallt. Ja. Vi ska... Jävligt mycket. Vi ska försöka ta oss till Mitt och Wakes uppdrag. Du kan väl börja bygga ett hus då, och så är Mitt och Wakes uppdrag att försöka ta oss till dig då. Så jag fick det tråkigaste. Åh! Mm. Jag ser land. Ja, för det är så jävla kul att springa. Jag kan se men land. Vart fan ska vi då? Vad var det för koordinater, sa du? Vi kör på X0, står jag på nu. Okej. Okay. Ja, jag kör där. Och Z. Z41. Z41. Om vi då går... Det är en stor forest biome. Mm, jag vet, jag smackar upp den. Hey, watch it. Jag hittade rör. Men vad fan vad det var tight här. Det var tight som Wakes mamma. Hej! Jag behöver mat. Ja, men vi har glisar. Vi har glisar. Hugger alla grisar. Oh, jag hugger glisar, men han hoppar ju som en jävla galning. Jag försöker fista ihjäl honom, men... Åh, ge han fisten. Hela gumminäven rött uppe på armen. Jag håller i gumminäven, sen kör jag innan så, tills min armbåge tar stopp i analöppningen. Oj! Och så pressar lite till. Lite till, för skojs skull. Smash. Men då blir det så jävla spänstigt, så... The pain will set you free, motherfucker. The pain will set you free. For free. Yeah. The pain will set you free. The pain will bring you pee. Yes. Pee for me. Okej. Okay. Ja. Nu börjar det se ut som någonting som jag har skapat. De kallar mig James. James Stond. Ha! Jag vill ha min penis som jag vill ha min drink. Skakad men inte rörd. Ha! Ha! Vi är uppe på. Och jävlar vad skog det var. Ja, för det här var ju ingen stor skog, trollet. Vilken bra idé, trollet. Nu jävla eldar vi. Nej. Nu ska vi inte spika sönder. Oj, där är Hugo då. Ja, vi ser han. Där är bögen. Hej, jag har en spade. Jag har en spade, grabbar. Titta! Åh, vilken fin! Titta, spade! Åh, vilken fin! Kolla min pick! Kolla min pick! Åh! Oh! Du har ju en väldigt liten pick, Wake. Här är ju spån ju. Ja, men trollet. Vad spelar det för roll? Här uppe spån. Ja, det ska ju vara uppe på det här berget. Här uppe. Här var den här kistan. Mm. Som jag vet. Plockade upp och så hoppade ner där. Åh, där är lava. Då ger oss... Vänta, det är hitåt tror jag det. Så ska det finnas en jävla stor sjö. När jag byggde. Vänta, fan är den? Ursäkta. Här är en stor sjö. Icke ursäkta. Hitåt, troll. Jag hänger troll. På. Kom! Jag kommer! Kom! Hur går det här med? Din flintskalliga ja, jävel. Ja, då. Din... Håll käften! Kolla, ett hörl! Mört. Åh nej. Jag hänger på. Jag måste fista ihjäl en zombie här inne. Det här placet var tufft. Kolla, det är en blackfisk som har dött. Du, Hugo då? Hjälp! Hjälp! Nej! Säg inte att du fick börja... Fick du börja uppe på kullen, eller? Jag vet inte, jag vågar inte trycka på respawn. Vänta, jag restar dig. Ja! Battle rest! Nej, men jag fick börja på kullen. Ja, du fick börja på kullen, men vad bra. Ja. Åh, fy fan, vad... Kill them all! Åh, nej! Nej, trollet brinner! Det brinner! Vart brinner? Trollet! Det är ett träd som brinner. Nej, släck det. Måste... Ja, så länge vi har... Åh, nej. Jag hittade en bord... Åh, nej. Åh, tack gode gud. Det där var inte bra. Det där kunde ha segat ner hela servern. Hur går han? Är precis det här också. Att han är ner marken. Mm, ja. Jag vet. Jag gillar mark. Levengod. Han är fin. Mm. Han är lika skalle som Ugoras, vad heter det, som Ugoras skin. Mm. My skin is simply the best.
Är det någon som har en stenpickel? Nej. Jag vet vart det finns mycket sten. Det är ett hål nära sjön. Tro mig, det är ett fint ställe. Ja, jo. Awake. Vänta. Men jag ska börja, jag drar upp de här jävla grejerna i den här grötan. Jag har en kyckling här, vänta, ska bara slå igen. Ha tja! Ha! Smaka min... kinesisk chop. Mm. Oj, förlåt. Och hans gudomliga dvärgpenis. Jag smälte lite av de här porkchopsen som någon började med. Ja, det var väl jag. jag har kyckling i alla fall. Är det bara jag som tänker bosätta mig i denna fina grotta? Ja, vi bygger husar uppe, men du kan komma upp och bo med oss. Så kan du simma upp och ner, som en hiss. Ja, jaha. Okay. Ugor, han gillar att åka upp och ner. Mm. På, ja, alltså inte hissa. I knä på äldre farbröder. Ja. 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 Ja, okej, okay, visst. Fast han har ju lite dåliga shit. Minnen på det där. Ah shit, ah eller från shit, det där. Ah shit. Vad hittar du för kul? Äcklig jävla. En penis. Ja, farsans. En grön penis. En grön penis. Nej, jag hittade en jävla, vad heter det? Skelett och den jäveln vägrar lämna mig fri. Let me go. Oh nej, spindel. Fuck me, jag körde. Nej, tack. Nej, men inte bokstavligen. Jaha. Du kan bara fingerpulla mig lite. Ja, men det går fort och det är inte så smärtsamt. Nej. Och sen kan man gärna få fingrar och lukta lite gott. Dra kanske en bajsmustasch. Dra rostiga krok. Mm. Hela grottan. Vad bra. Okej. Okay. Jag ska börja här borta. Nu dör jag. Så håller jag på att kötta ur alla. Tror jag. Kommer jag inte alltså. Finna. Ha! Nej, han kom in! Du får jag knipa igen. Vilka dryga jävlar. Kommer han inte in. Amen. Knip hårdare. Vad säger vi, vilket håll var det nu? Där. Tur var väl det. Fan spånade de någonstans då? Ja det. Du drog med dem uppifrån eller? Nej. De bara kom. Jag är ju för fan... jag är ju bara här ett tag för fan. Men jag vet, de kan ju ramla ner där igenom. Ingen aning faktiskt. Eftersom det är ju strömt hela jävla vägen ner till hål. Har ni vad heter det? Några diamanter? Ja! Åh, titta, hitta! Ingrid. Hon hoppar här. Eller det är ju en han. Men hon heter Ingrid. Han heter Ingrid. Mannen Ingrid. Mm. Jo då, så att... du vet. Nu vet vi allt. Mm. Din mörka hemlis. Mm-hmm. Antagligen. Det är då att ta in med hårdhandskarna. Ja, det blir ingen gumminäve här inte. Det blir en stålnäve. Oj. En rostig stålnäve viker... som vrider riktigt ordentligt. Ja, den vikes inte när det börjar ta stopp. Sådär. Smällde precis uppe. Vad fan. Vad är det? För det fast nu... Laga mat också. Nej, nu brinner skogen. Igen? Ja. Ja men trollet. Det funkar ju inte. Nej tack. Det är ju livsfarligt. Det är inte bra. För tar du sig det här då brinner hela skogen ner. Men det alltså det är ju... Alltså om man drar ut dirt och täcker den här lavapölen. Mm. Behöver nog inte oroa oss med. Får tillåtelse att täcka en i kreativ om du vill. Åh nej. Nej. Ingen kreativ. Kreativ. Jag har fixat till vattnet här. Ja, mycket. Så nu det rakt ner istället. Jag får smaska ju det. Men då kommer jag ju få svamp under livet. Jag känner att den är ganska seg här. Så. Går ni?
Aj! Vad gör ni? Jag ramlar ur hisskorgen. Vad fan? Fan! Aj! Det går tror jag där nere. Det kom ett skelett. Iväg med dig. Våning 1. First floor. Åh, har ni börjat farma trä här? Ja, det var bara jag som nej, jag åker hiss. Saplings. Vart är du någonstans? Men förbannade jävla runkis, vad är det? Skitkul tror jag. Har ni någon får där uppe? Får? Ja, jag tänkte jag ska fixa det så vi kan... Vad heter det? Sängar, kanske. Madrass! Madrass. Nu jävla laggar det. Ja, det märker inte jag. Då blev jag helt ihjälskjuten och en jävla zombie på en gång. Ja. Nu kommer jag typ dö. Ska jag plocka upp dina grejer eller ska du hämta dem? Jag kommer. Ja, bra. Ge mig 2 minuter, ja. Det är allt som... Ja. Det låter som att det går bra. Ge mig... Ah! Det låter som att det går bra för er. Nej, jag har en spindel i röven. Men ta bort den. Ja, brukar... Alltså, jag tycker det kliar och typ... Shit, alltså, någon biter, då blir det typ att svida. Nu är det någon som boxar på någonting där uppe. Ja, det är en äcklig zombie. Det är trollen som daskar kuken på dörren. nu är det riktigt och sånt där. Nej då, så stor är den inte. Nej. Hallå? Nej, men den är väl kört och fyllig. Ah! Låt mig gå! han hoppar ner från taket. En liten men naggande god. Julstocksviken. Vart fan är det? Jag vet inte. Det är inte jag heller. Tyckte det heter julstock. Mm. Är det kuken man får när det är jul då? Jag tror fan jag ska döpa om mig till julstock i efternamn. Mm. Ja, men du bröder, vill du med hem till julstock? Hem till familjen julstock och få lite julstock. Det är liksom lite svårt när dasen är så jävla lång. Blodet kommer liksom inte ända fram så han blir vek längst ut. Precis. Sista 30 centimeterna. Det ser ut som en garnacke. Ja, så då man tar lite preventivmedel då blir den liksom... Preventivpotet. Går den ända fram? Nej, alltså för mig, alltså det räcker inte. Han blir fortfarande stenhård 40 centimeter. Sen är det liksom 25 centimeter som alltså, liksom bara hänger rakt ner. Ja. Det är liksom, ja, ibland, jag brukar ju slå en knut på det där. Mm. Det brukar de uppskatta faktiskt. Oj. Ja. Men då alltså. Så, ja, både. Aha! Så är det går då. Slå ihjäl. Nej. Kill him. Oj, han har ganska mycket XP. Har inte hon åkt tidigare? Oj, skärmen är röd. Jag tror mitt spel har kraschat för jag kan inte röra mig. Det var Wake. Ja! Ja, kolla chatten så ska vi se vad fan det var. Vadå, jag kan inte kolla chatten. Det kraschar. Det är rött och så är det fryst. Mm. Jag ser ingenting. Det har aldrig blivit så här förut för mig. Det tror jag att du har plug-in i Death Chest i alla fall. Mm. Ja. Din kista är skyddad så det är bara att komma hem. Nej, hund. Så i helvete. Alltså jag kan inte röra mig. Och min inventory är borta. Nej, men vi kör ju med Death Chest så det är lugnt. Yes. Ja. Då ska vi se i chatten, det var. Hur går det ett och slain by Wake C? Ja. Värsta. Han har Nordus den jäveln så han lyckas ställa om sitt namn också. Ja, det finns ju ett sånt cheat till exempel. Mm. Fake. Så du kan typ fake-killa dig själv som att någon annan har död. Ja. Och folk brukar. Vad fan är det våra skepp på då? Här uppe. Ja, uppe och kolla på terrassen. Ut och satte facklor här. Ja, på terrassen. Ja! Ja. Så nu slipper det spåna skit där. Mm. Fan.
som jag. Penis! Men penis! Nej!